som uppträder i vilka lokaler som helst, bara det finns piano. Vare sig de är i Vilhelmina eller på Röda torget i Kina. Anders Hamsten Berglund och Robert Rabbit West. Rhapsody in Rock! Staffan tjejer ställer jag någonting på fyra. Men det är då att jag inte vill ha fyra. När Chico klappar om det, det kostar väl navelsvällning. När Robert och Rabbit hoppar kring och klappar med. Jag och Ronja har haft jättekul ikväll.